Att gå och handla i sin lokala livsmedelsbutik ser vi som något alldeles självklart. Men tänk om det inte var så enkelt att det som vi uppfattar som en vardaglig syssla skulle vara reglerat till ett fåtal platser. Så var det för över 150 år sedan innan näringsfriheten drevs igenom av dåvarande finansministern Johan August Gripenstedt. Efter att denna lagstiftning befriade handeln och möjligheten för varje svensk man och kvinna att starta och driva företag gick utvecklingen snabbt. När vi kliver in i den här lanthandeln som idag är uppställd på ICAs huvudkontor i Sundbyberg ska vi komma ihåg att fram till mitten av 1800-talet var handelsbodar på landet förbjudna. Och det är ett land där de allra flesta bodde på landet. Då blev det tillåtet att öppna en handelsbod givet att den låg minst 3 mil från stadsgränsen. Resultatet visade sig snabbt. Det fanns ett uppdämt behov av att få handla lokalt och när man lite senare för första gången räknade antalet lanthandlare hade närmare 1000 startats runt om i Sverige. Ytterligare några år senare, efter näringsfrihetsreformen, hade de flerdubblats. Severin Andersson var en av alla dessa handlare. Han hade börjat som bodbiträde i en lanthandel i Falbygden och han drev den framgångsrikt till att bli Västergötlands största. Under en period importerade man till och med bilar som sattes ihop för försäljning. Idag har Severins handel ersatts med en kedjebutik. Nu som då är affären ofta navet i det lokala samhället där man köper sina livsmedel men också mycket annat. I många fall agerar handeln även post och står för andra servicefunktioner som försvunnit ifrån bygden. Nu ska vi tala om ekonomin. Vad som hände i ekonomin i Sverige före, under och efter näringsfriheten. Och det ska vi göra tillsammans med 2 ekonomhistoriker som forskat mycket i ämnet. Lena Andersson Skog, professor i Umeå, och Mats Larsson, professor i Uppsala. Välkomna. Ni medverkar ju båda i en bok som är på gång som ju handlar om svensk näringslivshistoria från 1850. Och den tar ju avstamp i näringsfrihetsreformen. Men det finns naturligtvis en förhistoria. Hur skulle man kunna beskriva Sverige vid ingången av 1860-talet, om vi börjar med dig, Lena? Det är givetvis svårt att fånga i några få ord, men det är definitivt en brytningsperiod. Man kan säga att 1860-talet, med näringsfrihetsförordningen 1864, med tvåkammarriksdagen 1866, en genomgripande kommunal- och landstingsreform 1862, på många sätt utgjorde kulmen av förändringsprocesser som pågått under flera decennier. Det här blev också avstampen för industrisamhället Sverige, som ännu inte var format vid den här tiden. Och det var en utveckling från ett kollektivt samhälle som var ganska reglerat i många avseenden, till ett samhälle med större individuella möjligheter men också med risker och osäkerhet för många människor. Mycket av utvecklingen som följde här skedde ju framförallt runt om i landet, inte så mycket i Stockholm. Vi har textilen i Norrköping, vi har som här på bilden sågverken längs Norrlandskusten och även stålverken, eller hur? Ja, när vi pratar om industrialisering så är det väldigt lätt att vi framför oss ser de här stora städerna med skorstenar och bolmande rök och fattiga barn och tegelängor. Vi är färgade av den engelska utvecklingen. Men i Sverige brukar man säga att vi fick en landsbygdsindustrialisering. Själva det begreppet kan ju leda fel om man kan tro att det handlar om att vi hade en fabrik bredvid varje bondgård, men så var det inte, utan det var istället så att beroende på de regionala förutsättningarna så samlades den nya tidens ekonomiska aktörer kring de gamla bruken i orter runt redan etablerade städer och där man på olika sätt fångade den nya internationella efterfrågan på varor och tjänster. Och sågverken var en av de första industrierna som växte upp och där den internationella efterfrågan fick ett stort genomslag. Om vi då istället tar avstamp igen i handeln så var det ju ofta en inhemsk företeelse. Det handlade om lokala handlare som vid den här tiden kunde etableras utanför städerna därför att vi hade ett samlat kapital i jordbrukarsamhället där man började efterfråga mer enkla konsumtionsvaror. Och det var en väldigt viktig drivkraft internt samtidigt som den internationella efterfrågan på industriråvaror var
Och handelns spridning var ett resultat, kan man väl ändå säga, av just näringsfrihetsreformen också. Inte minst. Ja, absolut, så var det. För att det hade varit förbjudet tidigare att ha affärer, så att säga, utanför städerna. Och det blomstrade upp under en 20-30 år. Vi fick se en enorm etablering av många små handelsbodar. Och vi får en spridning också av enskilda näringsidkar. Alltså en person som kunde tillverka något och resa runt och sälja det. Så vi får en väldigt omstöpning av etablerade ekonomiska mönster under den här tiden. Om man ställer den klassiska frågan om hönan och ägget, utan handel ingen industrialisering eller vice versa, vad säger du, Mats? De går hand i hand. Det är en väldigt strategiskt och bra svar, men det ena kan ju inte utvecklas utan det andra. Så att vad vi ser, det är ju en tillväxt av handeln på olika sätt. Det har ju funnits äldre typer av handel som bland annat Ostindiska kompaniet ägnade sig åt. Men när industrialiseringen tar fart från framförallt från 1870-talet och framåt, så växer ju handeln också väldigt snabbt. Både nationellt och internationellt. Vad är det för något som gör att vissa orter, vissa regioner får de här tillväxtindustrierna? Järnvägen spelar förstås roll, det förstår vi. Men finns det andra faktorer också? Ja, vi kan väl säga att i och med att den svenska industrialiseringen mångt och mycket var en landsbygdsindustrialisering, betyder det att de nya starka tillväxtcentra uppstod där det fanns naturresurser. Det är därför vi får sågverksindustrin vid Norrlandskusten. Man har både skogsråvaran och man har älvan att frakta virket på. Det är därför också vi får ett stark jordbrukskommersialisering i Skåne och Östergötland. Vi har en annan typ av bruksindustri i Värmland. Och vi har en gruvindustri sedan gammalt i Bergslagen. Men det börjar växa upp en ny också långt uppe i Norrbotten. Det här har ju naturligtvis, som du nämnde, också samband med ångans införande som drivkraft. Men det är ju inte så att järnvägarnas dragning avgör allting. Mycket ligger ju kvar där det en gång har legat, även om många införs. Så att, till exempel då, som den här bilden av ett sågverk. Sågverken låg ju från första början ofta vid änden på älvarna. Även när man hade då infört ångsågar så låg de ju kvar. Och skälet till det var att man använde älvarna som flottningsleder. Järnvägarna gick på en, så att säga, en annan led. Det gick från norr till söder väldigt mycket och mindre öst-väst, det vill säga den vägen som timret skulle fraktas. Men ångan sen med järnvägarna spelade en väldigt stor roll för att utveckla vissa nya orter som blev industriella orter och som kanske satsade på nya typer av produkter inom verkstadsindustrin men också andra områden. Många brukar förknippa industrialisering, och du nämnde ju nyss här, Mats, med skitiga arbetsmiljöer som den här i Bolinders mekaniska verkstäder i Stockholm, eller rykande skorstenar och bullrande maskiner. Vad var det som fick människor på landsbygden att söka sig till de här arbetena? Framförallt försörjningssynpunkt var det ju extremt viktigt, därför att vi har ju under, ja, säg från 1820-talet och 1830-talet och framåt en proletarisering av den svenska landsbygden där det är allt svårare att få ett arbete. Flera barn överlever i bondekullarna och det är oftast en eller två som kan stanna kvar på det traditionella jordbruket, och sen får man söka sig andra arbeten. Så vi har ju då vid mitten av 1800-talet en stor grupp människor som är kringvandrande arbetskraft i Sverige och som söker sig nya försörjningsmöjligheter. Men när vi går ytterligare några år framåt, säg från 1870-talets slut, 1880-talet, så hittar de här in till industrierna och blir mer bofasta. De är inte längre kringvandrade och de har ett fast arbete. Och det var kanske ett bättre alternativ än att vandra runt i en osäkerhet. Även om jag tror att kanske lockelsen att hamna just inom industri inte alltid var så stor. För man var ju medveten om vilken miljö man kom till i alla fall. Om jag får lägga till där också, så ska vi ju komma ihåg att det fanns två andra stora befolkningsrörelser under den här tiden. Från 1860-talet så tar emigrationen fart. Just det. Och det betyder att från 1860 till ungefär 1920 utvandrar över 1 miljon människor från Sverige. Ja. Från de här jordbruksmiljöerna som inte riktigt kunde försörja alla som bodde där. Och de här människorna flyttar till USA och skapar sig ett lider, framförallt USA men även andra länder. Ja. Vi har också en annan rörelse som man inte pratar lika mycket om, och det är koloniseringen av Norrland som sker vid den här tiden.
För precis nu så sätter någonting igång som kallas för avvittringsprocessen. De har pågått tidigare under 1700-talet men stannat av. Men nu öppnar kronan upp möjligheten igen för folk att flytta till det obefolkade Norrland och slå sig ner där, idka jordbruk, men också vårda skogen. Mm. Och en av anledningarna till att sågverksindustrin sen blir så framgångsrik, det är att vi faktiskt har folk som bor runt om i Norrlands inland och kan bidra med att jobba med att hugga träd och timmer. Om man kommer tillbaka till industrialiseringen som begrepp, så det är ju ingen kontinuerlig process, utan den går ju snarare i vågor, och så har det ju också varit i Sverige. Hur har de sett ut? Ja, man kan ju vända det här på lite olika sätt naturligtvis. Om man tittar på ett väldigt långsiktigt perspektiv, så brukar man prata om 3 industrialiseringsvågor. Den första, som innefattar ångans införande, och ligger då runt 1850-talet fram till 1880-talet. Sen den andra processen, där man elektrifierar industriverksamheten, som tar sitt start någon gång mot slutet av 1890-talet, sen går framåt. Och sen den tredje, industriella revolutionen, som vi sitter mitt uppe i idag, alltså med automation och IT-samhälle, som öppnar helt nya möjligheter för att styra produktion och för att utveckla handel också. Men om vi tittar mer på den här specifika perioden, här, den tidiga industrialiseringsperioden fram till första världskriget, så finns det en konjunkturell variation där som också är kopplat till genombrottet för nya produkter. 1850-talet, det var framförallt sågverksindustrins genombrottsperiod. 1870-talet, sen tidigt 70-tal, då har vi en internationell högkonjunktur som är pådriven av det fransk-tyska kriget då, som ökade efterfrågan på både traditionella svenska exportprodukter som järn och stål, men också andra varor. Så det drar man fördel av ökade priser och hög efterfrågan. Och det gör också att industrialiseringsprocessen sprids då från järn och stålindustri över till verkstadsindustri. Mot slutet av 70-talet så ser vi många nya verkstadsföretag som skapas, som senare har blivit stora internationella företag. Och sen mot slutet av senare delen av 1890-talet och framåt, då kommer vi in i den här nya industrialiseringsprocessen, där nya industrier också dras in i utvecklingen. Vi har en väldigt stark frammarsch i till exempel pappersindustrin under den perioden, men också andra industrigrenar som växer väldigt snabbt och utnyttjar sig av den nya energikällan, elektriciteten. Var befinner oss vi i Sverige idag? Många brukar ju beskriva att industrialiseringen och industrin, det är en historia. Nu lever vi i ett postindustriellt samhälle. Så enkelt är det väl egentligen inte, eller hur? Nej, det är det inte. Men jag tror väldigt mycket av den uppfattningen grundar sig i att vi ser på industrin precis som på den här bilden. Ja, skitig och svart och mörk och hemsk på många sätt. Idag har vi ju en industri som har ett väldigt stort tjänstinslag och väldigt stort inslag av kunskap. Alltså man brukar prata ibland om det tjänsteindustriella samhället, och det är väl någonstans där kanske vi börjar befinna oss. Och då kommer industri att vara på ett annat sätt. Det kommer inte alltid att vara att vi producerar varor vid ett bestämt ställe i världen, och det är det viktiga, utan det handlar väldigt mycket mer om hur vi kan sälja de här varorna, hur de flödar mellan olika marknader och på det sättet skapar tillväxt för industrin. Och även en eftermarknad där man fortsätter knyta olika typer av tjänster till Absolut. Produkterna som man säljer Absolut. Också. Ja, vi också kan se nu de sista 50 åren, för att industrisysselsättningen i Sverige kulminerade runt 1964-65, mätt i antal anställda. Och det har gått ner sedan dess. Så det kan man ju ta som indikation på att industrisamhället är på väg bort. Men i själva verket är det ju så att man har lyft ut många verksamheter som tidigare låg inom de traditionella industriföretagen och flyttat ut dem till tjänstesektorn, och som då säljer sina tjänster direkt till industriföretagen. Så att lite grann av att industrisamhället skulle vara på uttåg, det blir en chimär genom det. Och framförallt är ryktet om dess död betydligt överdrivet. Vi har väl aldrig producerat så mycket som vi gör nu vad gäller industriprodukter. Och det kan man ju dra en parallell med jordbrukets omvandling, som då för drygt 100 år sedan sysselsatte drygt en tredjedel av Sveriges befolkning. Och idag sysselsatte väl under 3%, 2% kanske, någonting sånt. Men produktionen har ju inte försvunnit för det.
Om vi tar oss tillbaka till historien, och så har vi ju talat mest om industrier när vi har talat om handeln, men där finns det ju faktiskt andra branscher som ju också utvecklas i nära samspel, och då tänker jag till exempel på finanssektorn. Och vilken roll, Mats, spelade de här finansiella aktörerna? Vem är det här till exempel, om vi tittar på den personen? Ja, det här är väl André Oscar Wallenberg, ja. Skaparen av Stockholms Enskilda Bank. Mitten av 1800-talet. Och det fanns, vi kanske ska börja i den änden och konstatera att historiskt sett så har vi haft två olika typer av affärsbanker. Sparbanker är en sak, så de tänkte jag inte lyfta upp just nu. Men de första affärsbankerna som bildades, de var enskilda banker. Det vill säga ägarna ansvarade med hela sin personliga förmögenhet för bankernas verksamhet. Och det här uppmuntrar ju inte direkt till något risktagande. De finansierade sig framförallt genom att ge ut egna sedlar. Så därför har vi då, om man går in på en myntaffär, hittar man gamla sedlar från privatbanker. Mm. Och de intresserade sig inte så mycket för inlåningen. Därför att det ökade risken. Det blev ännu mer riskabelt för dem att hantera. Då riskerade de andras pengar, och säga indirekt också sina egna. Det som André Oscar Wallenberg stod för, det var ett nytänkande vad gäller inlåningen. Så att han satsade verkligen på inlåning. Han hjälpte till och arbetade med att suga upp kapitalet i Storstockholm från handlare och från industriidkare, och på så sätt få in mera kapital till verksamheten. Och i och med att han fick in mer kapital så kunde han också låna ut mer kapital. Så att han stod för ett nytt tänkande, kan man säga, vad gäller affärsbankerna. Sen dröjer det fram till 1860-talet innan vi får en banklag som tillåter att man skapar banker som är aktiebolagsgrundande. Men då blir ju risksynen på ser ju helt annorlunda ut, därför att ägarna ansvarar då bara med det man har köpt aktier för och ansvarar inte för verksamheten i övrigt. Och då ökar ju risktagandet. Och det är så att, kan man väl säga, det är en förutsättning för att man också ska kunna engagera sig ordentligt i utvecklingen av svensk industri och handel. Så på så sätt är han en mycket viktig person, bland många andra. Vad var det han gjorde bättre än handelshusen? Vad var det som skilde ut? Alltså, bankerna hade ju ett större kapital. Man kunde ta större risker också, för man gjorde tydligare riskbedömningar av sina kunder. Och normalt sett så hade man också en bättre insyn i hur kundernas ekonomi såg ut. Och Wallenbergarna var ju kända för just det. De hade väldigt mycket kontrollfunktioner där man såg hur de olika företagen utvecklades och försökte styra upp dem. Och ibland satt man ju också i styrelsen på företagen som var kredittagare. Så att, det blev en mer effektiv kreditmarknad och en betydligt större kreditmarknad genom bankerna än det hade varit under handelshusen. Sen kan man väl säga att André Oscar Wallenberg var väl den som i skön förening med finansministern Johan August Gripenstedt inledde en tradition i Sverige som man väl idag kallar för bankakut, eller hur? Vad var det som hände där? Ja, alltså den riktigt stora händelsen, det var ju egentligen 1870 års kris. Och den hade sin början i väldigt stora obligationsemitteringar runt 1873-74. Det bolag som framförallt emitterade mycket obligationer, det största enskilda lånet som hade kommit ut dittills till en privatbank, det var, eller från ett privat företag, det var Bergslagarnas järnvägs emittering 1874. Och det här visade sig då vara ganska svårt att placera, det obligationslånet. Så man hade en market maker, om man använder modern term, som skulle försöka placera ut de här obligationerna hos ett större antal tänkbara köpare. Men man lyckades bara placera ungefär hälften. Och sen glider Sverige in i den internationella lågkonjunkturen runt 1877. Och det innebär då att den som hade jobbat med att försöka få ut obligationerna på marknaden inte kunde klara av det och tvingades efter några år att gå i konkurs. Och Stockholms Enskilda Bank försökte hjälpa till och stödja upp den här verksamheten och även hjälpa det företag som hade fungerat för att skapa marknaden för aktierna. Eller för obligationerna. Och det hade då lyckats till en viss gräns. Men det hade också äventyrat Stockholms Enskilda Banks ekonomi. Och vi kommer fram till 1879, så finns det då så snack på stan om att den här banken är inte säker. Var försiktig med att sätta in pengarna där. Och var till och med så att folk gick och tog ut pengar från banken istället.
Men för att markera att den här banken är en säker bank så gick Oskar den andra personligen och satte in pengar i Stockholms enskilda bank och talade om att det här, jag litar på den här banken. Vilket bidrog till att skärpa upp situationen just då och minska den akuta likviditetsproblemen. Men i ett längre perspektiv så var man tvungen att vidta åtgärder för att stödja banksystemet så att man inte fick någon bank som gick i konkurs. Och man inrättade då från regeringens sida den så kallade järnvägshypoteksfonden. Där de banker och finansiella företag som satt på obligationer kunde belåna dem till sitt nominalvärde. De flesta obligationer var då i stort sett halverade till sitt marknadsvärde. Men genom den här belåningen så fick man tillgång till pengar som man då kunde då använda i verksamheten. Och sen kunde man vänta ut till obligationerna åter hade stigit i värde. De som utnyttjade det här, det var Stockholms enskilda bank. Så för dem så var det extremt viktigt att den här järnvägshypoteksfonden kom till. Men de betalade ju naturligtvis också tillbaks de pengar som de fick som belåning på de obligationer de hade. Pessimister brukar framhäva idag att vi har inte sett så många stora företag grundas efter andra världskriget, om vi bortser från H&M och Ikea. Men det kanske är en felaktigt synsätt att vi inte uppskattar och förstår storheten i företag som Securitas till exempel och Assa Abloy som ju snarare ligger på fusioner och på uppköp. Och jag tänker också till exempel på de kreativa företagen idag som går från 0 till 100 på ingen tid alls egentligen och är involverade i en global ekonomi redan från början. Hur ser ni på det? Ja, jag tror att man här får skilja lite grann på storlek och vikt eller tyngd i ekonomin. Det finns ett uttryck som ekonomihistoriker brukar använda som är scale and scope. Skalan, alltså storleken på vad du gör, det är en sak. Men vad du är inriktad på, hur du nischar dig, är något annat. Och det läge vi är i världsekonomin idag så tror jag att vi kommer inte att få se några svenska företag som startar som blir jättestora massproducenter av en standardvara. Däremot kommer vi att se företag bildas och byggas upp inom olika områden med mer nischad produktion eller nischad tjänsteförsäljning. Och dit har de företag som du räknade upp. Däremot ska vi, om vi tänker då på dataspelsindustrin, som vi gärna säger är en av våra största industrier, den har ju gått med förlust de flesta år sen slutet på 1990-talet. Men ändå är det ett av favoritområdena för olika riskkapitalister att satsa pengar i. Och det är för att man ser att det finns en teknik och en teknisk utveckling där som har potential att skapa någonting i framtiden. Men där har vi ju en ganska intressant utveckling som det verkar. Det går ju väldigt fort hur företag omsätts och köps upp och säljs. Men där har vi ju istället så att många av de svenska mindre företagen köps upp av stora internationella förlag, som de kallas. Och sen istället för att leverera hela spel så kanske man specialiserar sig och levererar en liten del in i den här nya IT-industrin. Exempelvis måla blad i någon speciell dinosauriespel eller vad det nu kan vara för någonting. Så det är en extrem specialisering och det kräver enormt mycket kapital för att bygga upp det här stora företaget. Och det kommer aldrig vara ett företag med så många anställda. Mm. För fortfarande är det så att när vi pratar om stora företag så mäter vi antalet anställda kanske snarare än värdet i ekonomin och bidraget till BNP. Mm. Och där måste vi också ställa om oss lite grann i vår syn. Mm. Störst är inte alltid lika med bäst, utan det handlar om vad du gör med ditt kapital och vad du gör med de anställda. Ja. Lena, avslutningsvis, du har ju talat om behovet av nästa ekonomisk-politiska reformvåg lite i Gripenstedts anda. Om nu finansministern skulle dyka upp här under valåret 2014, hur tror du han skulle sätta sina prioriteringar? Det törs jag inte svara på, men om jag var finansminister och hade den makten och fick bestämma det, då tror jag att det skulle vara väldigt viktigt att lära sig en sak av reformerna på 1860-talet. Och det är att det måste vara reformer som gör att nästan alla i samhället kan utvecklas och fortsätta framåt. Så jag skulle satsa på utbildning, jag skulle satsa på det som kan bli framtidens infrastruktur, på demokratiska reformer. Och jag skulle satsa på att öppna upp det sätt som människor kan försörja sig på. För det jag, om jag var statsminister, skulle känna mig orolig för, det är att vi skulle tappa de 15% av andra generationens invandrare
som finns i Sverige, att deras kreativitet inte skulle tas tillvara i utvecklingen av det nya näringslivet. För det måste vi vara rädda om. Och jag skulle också vara väl särskilt bekymrad över kvinnors rätt och ställning. För det ser vi från den globala ekonomiska utvecklingen idag. Att där man kan engagera kvinnor i att starta företag och kvinnor att jobba, så växer välståndet och växer lyckan. Då växer det bra livet helt enkelt. Tack Lena, tack Mats. I nästa program så ska vi titta på hur Sverige togs ut på den globala marknaden med en hisnande fart. Vi kommer också att titta lite närmare på hur Sverige deltog i den fredliga kampen som industrinationerna ägnade sig åt på de stora världsutställningarna. Välkommen då. Det finns ett motiv från förrförra sekelskiftet som man brukar göra sig lite lustig över. Det visar kungen Oscar den andre när han klipper band vid invigningen av alla nya järnvägsstationer som byggdes runt om i Sverige. Här inviger han Lidköping-Skara-Stentorps järnväg den 19 november 1874. Traktens viktiga personer står i bakgrunden. Lite skojfrisk brukade man säga att landshövdingen i sin uniform såg precis ut som stinsen i sin. Vi tycker att uppställningen på bilden känns lite stel. Men hur hjälpte järnvägen till utveckling i en vanlig landsortsstad? Och vad säger den här bilden om relationen mellan den politiska makten, den tekniska utvecklingen och dåtidens näringsliv? Det är kanske till och med så att den yttersta statsmakten, som här är klädd enligt traditionens alla regler, välsignar moderniteten i form av teknik och tillväxt.